Silva, jag skulle inte flyga, jag skulle titta. Ja, precis. Ja, min tanke för er, jag kan säga, det finns ju ett par spectator-kärre inne på servern som heter Radio. De kan ni hoppa in i och hänga med på FDJ-kartan om ni vill det. Eller så tänker jag att, för det kommer jag göra, så ni kan om ni vill kolla, så streamar jag under kvällen också. Så kan ni kolla där så. Radio heter kärran. Ja, precis. Det ska ligga fyra sådana inne. Jag behöver en av dem. Mm. Jag hoppar in i. Yes. Bra, då borde ni se briefingen nu, va? Alla på en gång, toppen. Situationen är det då att vi anföll upp morgonen och slog ganska hårt mot deras förmågor. Kvalificerat luftvärn är så gott som helt utslaget och banan på Glenchick är helt oanvändbar, så fientlig jakt kan inte verka från den basen. Båda vägarna till Krymsk är avskurna och konvojerna som avancerade längs dem står nu helt stilla. Prioriterade mål för det här, den här omgången är artilleri som skjuter mot Anapa och Krymsk, förrådsplatser och fartyg som är på väg in. Vi såg en fartygsgrupp sist som var på väg in mot hamnen där. Och sekundära mål om tid och möjlighet finner sig markstyrkan. Och kända hot är ju egentligen nu bara spridda kilkas och manpads står där. Det är ju för all del någon manpad utplacerad, men även de här konvojerna som står har ju viss möjlighet att verka mot luften. Det finns lite fordon med IR-förmåga och sådana saker. Så att var vaksamma när ni är på låg höjd över stridsområdet. Uppdrag då. Neutralisera artilleri som beskjuter den här på Krymsk samt förstör fiendens möjligheter att förstärka brohuvudet genom att slå ut dels fartygsgrupp på vägen mot Novorossisk samt fraktfartyg som just nu ligger i hamnen. Den sista delen är mer sekundär just nu. Och röd 1 slår då artilleri som beskjuter Anapa och sen anfall 2 förstör en förläggning som finns i området där också. Röd 5 slår ut artilleri som beskjuter Krymsk och sen fraktfartygen i hamn där. Blå 1 sänker skortfartygen i fartygsgruppen, det är 3 stycken som ligger där. Jag tror vi hade ingen i blå 2, blå 5 nu, va? Jag ser inte den just nu, men jag får inte att vara tomt i blå 5. Så det jag tänker egentligen, eftersom att fraktfartygen är väl egentligen högre prio än eskorten, är väl att det borde finnas tid för 2 anfall. Att blå 1 går ett varv, skjuter på eskorten och sen går ett varv till och skjuter på fraktfartyg istället då. Och sen så har vi då plats för 4 jaktrotar. Jag tror att vi är nästan 4 stycken faktiskt. Jag tror vi är 7 nu som flyger jakt. Maktab, en fråga. Hur många fartyg är där i... Ja, sorry, det sa jag inte på frakten, va? Nej. 4 fraktfartyg är det som ligger. 4 fraktfartyg. Inklungen mitt. Området är det samma som sist. Vi är bara runt lunchtid nu istället för tidigt på morgonen. Och ni ser, där har ni alla vägbaser som finns tillgängliga. Så behöver ni hoppa ner för att ni är skadade eller någonting ni behöver landa någonstans, är det bara att söka upp en vägbas och knappa in rätt 90-nummer. Och där skulle jag tro att behöver ni få tillgång till en vägbas som ni inte har möjlighet att hitta än, så kan ni antagligen kontakta Elias, va? Du borde se när det var Elias. Jajamän, jag har gett kudematen där. Det kommer det honom bra. Precis, och då ligger han på kanal 2 tror jag. Japp. Röd 1 har baslistan längst ner till vänster och sen så har ni brytpunkterna. Alla har ju egentligen gemensamt som sist, så att ni har mål på B4 och B9 och alla har mellanlandning på B6. Förutom gula då som ser lite annorlunda ut. Inga anfallstider idag för röd, utan det är fritt när ni kommer iväg. Blå 1 håller sig i den norra delen av stridsområdet främst. Och målen är då, till vänster så har vi artillerigrupp, 4 stycken artilleripjäser. Och höger har vi 2 uppsättningar med förläggning där. Och brytpunkten ligger i krysset och det är de koordinater under som gäller. När ni ser bilden ner till vänster så har ni, kan ni ha den rökpelarna från SA6-batteriet som är utslaget där som riktmärken när ni går in. Röd 5, samma upplägg där. Ni är lite mer söder i målområdet främst. Flyger. Ja, det är, vi anfäll väl egentligen inte Krymsk. Vi sa Krymsk förut. Det är väl Novo vi går mot. Ja, förlåt. Du har helt rätt. Ja, du har helt rätt. Ja, de beskjuter Krymsk. Det är så det. Ja, okej. Okay. Ja. Jag såg, den där bilden är ju Novo. Ja, precis. De står vid Novo men de skjuter på Krymsk. Ja, bra. Så är det.
Och det är två grupper artilleri där. En för röd 5 och en för röd 7 rotar då. Och samma sak, högre bild så har vi, det ligger fraktfartyg, 3 stycken på två ställen där. Blå 1. Där ligger anfallstiden. Kan ju egentligen också bortses ifrån nu, för poängen med den är ju bara att blå 1 och blå 5 ska komma, inte komma samtidigt, utan blå 1 kommer före blå 5. Men det blir ju inte aktuellt idag egentligen då. Och fartygsgruppen kommer ju inte ligga exakt på målpunkten, utan de har ju rört på sig. Men det är väl ett bra ställe att börja spana på i alla fall. Och de är på väg in mot hamnen, så att det finns ju viss antydan av vilket håll de är på väg emot. Här är den tänkta banan för er. Samla in B1 och sen så går ni en slinga ut och letar upp dem kring B4 någonstans. Och sen upp mot 5 och 6 för att landa och ladda om. Och det kan ni bara gå bakvägen sen ifall ni behöver det. Målpunkt 9 där är ju konvojer som står och väntar eller som inte tar sig vidare för att broarna är borta. Och de har ingen målarfärg. Så att det är ju sekundära mål, så ni har ju all möjlighet i världen att gå ut mot fartygen igen. Det här är då eskortfartygen. Och sen längre ner på, om vi tittar på femman, så har vi hur fraktfartygen ser ut. Det är ju de där stackarna. Det är ganska stora pjäser. Är det en överblick över alla attackrutter samtidigt? Sträcka, det är ju fem grupperna. Gul är exakt samma som sist. Ni startar vägbaser 2-2. Och ni har prydpunkterna 1, 2, 3, 4. Ringar i målområdet. Sen så har ni en spärrbana på mellan 5 och 6 och en mellan 7 och 8. Och ni har ju Elias då på kanal 2 som leder er. Slutfrågor. Hjälp. Ja, det kanske du sa. Ska vi i attacken vänta tills det är jakt i luften eller hur? Ni har ju en längre väg att flyga än de andra, än ja. Jakten. Så att ni kan egentligen gå upp. Jakten startar, ni ser med muspekaren nu tror jag. Jakten startar ju i området runt här. Mm. Och ni, attacken startar här uppe. Mm. Så att ni behöver inte vänta på jakt eller så, det tror jag inte. Ni går när gruppen är klar då. Ja, precis. Mm. Bra att du tar upp tid också. Jag tänkte att vi gör så här ikväll, beroende på hur vi kommer igång nu då. Den är 7:10 nu. Jag kollar lite grann hur situationen är, hur ni ligger till i uppdragen och så. Men någonstans mellan 9:30 och 9:45 så kör vi return to base helt enkelt. Det ropar ut på radion. Så har vi lite tid att prata ihop och sen utan att klockan blir alldeles för mycket. Känns det okej för allihop? Ja, absolut. Bra, då tänker jag att vi kan hoppa ner i respektive kanaler. Klockan sagt är 9:50 nu, så vi tar 5 minuter räcker det, jag tror. Beroende, vi får ju kolla hur det går med servern också förstås. Men Flight Lead kan ju hoppa upp tillbaka i ordersalen 9:15 så kan vi kolla läget i alla fall då. Mm. Ja. Mm. Ja, det, behöver vi streama något i grupperna för Björn eller CIA? Eller sköter du det, Erik? Ja, jag kan nog sköta det så de ser det därifrån. Slipper ni tänka på det. Ja. Mm. Yes. Ja. Mm. Hallå. Hej. Hallå, hallå. Vi är med oss Velvet också, tror du. Nu kommer Velvet. Ja, vad tror vi? Det blir nog en bit av en kaka. Ja. Så. Jag vet inte om ni ser streamen. Vi kommer ju att starta och så kommer vi flyga B2, B3. Vänta, nu ska vi se. M4. Och så bryter vi mot B5. Ja.
Och då tänkte jag att de ettan och tvåan här då, som vi diskuterar lite, det är Makanon och jag, vi ligger i flankvänster, fäller BK 90 där på målet. Och så bryter vi höger mot BFM. Och sen om Tobias och Välvet, om ni släpar lite där vid B3, då borde ni kunna få lås på det som är kvar eventuellt. Eller vill ni gå med BK90 med? Eller hur? Jag ser att det är bara, vad var det, 5 mål på M4. Mm. De står uppställda på bredden där. Ja. Du sa att du skulle köra BK90 på bredden. Ja, jag tänkte att vi kommer in vinkelrätt mot målet där, tror jag. Om man tittar på bilderna så vi ska se. Vi kommer ju här. Ja. Ser ni min pekare? Ja. Mm. Och målbilden ser ju ut så här. Så 4 flygplan med wide borde ju ta det här, om de nu verkar på artilleriet då. Ja, nej, men vi kan ju gärna gå. Den andra roten kan jag gärna gå med robot 75 och ta det som blir över. Då kan ni ligga vid B3 där och ta lås. Ja. Kanske. Och sen går ni direkt mot, så väntar vi vid B5. Ja. Skulle kunna funka om vi inte har någon annan invändning där. När vi går med bred där, du får hjälpa mig att programmera det sen där. Ja. Men släpper vi, siktar vi i mitten på den här översta bilden till vänster då, liksom, det blir en sån. Ja. Jag tror vi får med alla. Ja. Och sen har vi Tobias och Velvet back upp med robot 75 också. Ja, det är perfekt. Ja, okej. Okay. Yep. Då är vi inte för nära maten då. Vad sa du? Då är vi inte för nära över maten. Vi brukar ju ha lätt att komma för nära och så blir vi plockade. Jaha. Ja, det är därför jag vill gå med BK90. Jag vill komma tillbaka med alla och gå och vända till. Ja. Lite kul med vägbasen också. Så jag tänkte vi kör lite, om ingen har något emot det, så kör vi lite safe. Vad är det? Skulle det vara manpads och sådana grejer vid våra mål? Alltså. Vet inte. Ja. Står det? Ja. Ja, men ja, det tycker jag låter bra. Vi ska komma hem, vet du, och landa vägbasen. Ja. Men gärna också förstöra fienden såklart. Mm. Vad tycker du, Velbet? Jag tycker som ni. Då går vi, då samlar vi B1 och efter start. Mm. Jag ska se vart det är den bilden. Där, va? Då samlar vi B1, går mot B2 och sen så gör ni in 360 där vi B3 Tobias, ja, eller något. Så går vi fram och fäller, man kan gå fram och fäller BK90 och sen bryter vi höger mot B5. Och så får ni ligga och cirkla där vid BTC om ni får låsa eller vad ni har för skjutavstånd där. Ja. Utan att gå för högt, och så kommer ni till B5 där sen. En fråga. Robot 75, funkar den? För sist jag körde så var den jävligt svår att få att låsa. Jag körde med den för några dagar sedan. Det funkar hur bra som helst. Det är väl att man ska trycka, vad är det, T0 och T1. Ja, jag kan det där, men jag får den aldrig till att låsa riktigt. Man ska vara väldigt nära för att den ska låsa. Jag tänkte, om en av oss tar Robert 75 och en tar raket, och då har vi dubbelt. Vilken variant har du kört med i så fall? Jag brukar köra med T-tunga. Okej, okay, men det är det enklaste att låsa med B-varianten, vad jag vet. Ja, men då kan jag ta det ändå istället då. En snabb fråga, Tobias. Ska vi gå ihop ifrån BFM? För vi ska till olika vägbaser, står det här. Ni ska till 31 och vi ska... Eller ska vi ta oss till varsin vägbas och hålla där för nästa drag? Eller vad tycker ni?
Ja, kanske vi ska gå kanske rakt. Det kanske är risk att ligga cirklande fiender. Ja, kanske det. Det kan ni fundera på. Jag hoppar upp dit så länge. Ja. Ja. Jag ser att de andra är där. Så. Absolut. Jaha, det tanken är att vi går till 90-22 och ni går till 90-31, ja. Ja, precis. Ja, jag förstår. Var det inte 29-31 eller var det jag som stod fel? Jag hade inte kollat riktigt. 29 är det vi startar på, va? Okej. Och det vi ska gå tillbaka och landa på sen. Men själva mellanlandningen på B6 var ju 90-22 för oss och 90-31 för er. Men du får väl gå tillbaka då? Ja, 22-31. Ja. Vi glömde ju att snacka om M9. Jag får mig vi snackade om att vi skulle ta BK90 på dem också. Vi har vars en koordinat per rute då. Ja. Som jag förstår det. Ja. Så vi slänger bara en massa BK90 där. Men vi kan snacka mer om det sen när landar vi har landat på. Ja. Absolut. Ja. Där. Karl. Ja. Det vi skulle titta eller vad? Hör du mig? Karl. Karl på dag. Hallå. Nej, han har inte. Men om man kommer tillbaka där så kan han hoppa upp i ordersalen till Erik. Sen. Ja. Ja. Men jag bara hoppa in på servern, den uppe. Okay. Ja, har vi någon SRS också? Är det Viktor? Viktor vi letar efter eller vad letar vi efter? Viktor. Nosig. Nosig, ja. Så. Och ny månad. För han sa att han hade problem med micken innan igår eller förrgår. Hade vi SS? Ja, okej.
Pergalo. Viktor 11 anmälan. 2. 3. 4. Jag går upp en blå ett anmälan. 2. 3. Jag går upp en blå ett motstånd. Gruppen Viktor 11, klartecken från 4. 4 klar. Ja, det uppfattat. Då tar vi bort markströmmen. Ja, blå 1 startar. Ja, röd 5.
Vem anmälan? Blå 3 luften. Gruppen blå 1, kanal 1 skiftar. Vektorsätt startar bas 9023. Vektor 11 gruppklass. Vektor 11, klartecken från 4. Ja, det är klart här, halvmulet. Vektor 11, fullmass. Röd 1, vad har vi för fart att ta med? Jag har fart 650. Vektor 11, skifta kanal 1. Kanal 1. 7. Röd 1 anmälan.
2. 3. 4.
Rödet, uppdelning. Röd ett från flankvänster. Roten, rådet, gruppkanal, gruppkanal.
Kommer flank höger, rad 2. Flank höger. Röd ett brygg. Röda ett landningsklar. Och då är det final. Rödet nere. Nu är två ner. Rött 3 och 4 är cirka 5 mil ut.
Radet till råd. Klartecken för rad 2. Ja, 2 klar. Ja,
Röd, gruppen röd 1, skifta kanal 1. Kanal 1. Röd 1, handlarna. 2. 3. Röd 1 efter hand långflank höger.
Röda ett fält. Bryt. Röd två fält. Bryt. Röd 1, bränsleskap. Blå 1, kameran på nödradion. Ring informationen, har du fientligt företag på klockan 12, avstånd 35. Om du är på väg att bekämpa det så har vi egen jakt på väg in söderifrån. Och blå 1, kameran rekommenderar att du svänger österut gärna. Röd 3, 85%. Röd 2, 60%. Klippar rödet.
rödet efterhand långflank höger. Rödet skiftar 29 Adam. 29 Adam skiftar. Rödet anmälan. 2. 3. 4. Rödet bryter. Rödet svänger till nåt.
3 svänger av för 0. Logo rödet final 9-29. Avstånd 6. Rådet nere. Och röd 2 nere.
kanalen, eller frekvensen. Så det kommer bli kul att se här nu. Ja, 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 det är sju till och med, det inte... Ja, det blir toppen. 96. Det kommer bli kul. Tomsan på vägen. Ja, tack för uppdraget, det var trevligt. Ja, kul. Jo, men det såg lite på att det mesta gick hyfsat in i planen i alla fall, förutom att vi hade radiostyrd lite grann, men... Det är var det jakt i luften, eller? Ja, ja, visst. Jag fick låsning, tyckte jag, när bakifrån. Ja, men det kan nog vara så. Det beror lite grann på när, men det kan också vara att du hade Vänlig som ledade jakt. Nej, det var en riktig låsning. Ja, ah, okej. Okay. Snyggt. Oh, inte reversering på. Där kom den, ja. Se hur det går här borta. Ja, de gick om till den här basen istället, tror jag. Asmet före alltså. Oj, oj, oj. Ja, fräckt. Steve är duktig och anmäler och Jeff sig bara kliver på. Nu är det ju Kane på vägen. Ja. Eller tre ner. Snyggt. Ja, lite svinne. Inte lätt att vara beräring här. Ja. Nej, precis. Gick Skandfox för... Ja, smitt också ner eller? Nej, vart tog han vägen då? Ingen aning. Där tror jag det är en bro också de ska över. Ja, det är den där. Ja, men den jag kraschade på i torsdags när jag var beskjuten där. Ja, just det. Det stod någon skit där uppe i första anfallet, vart jag nedskjuten också där uppe. Idag? Ja. Ja, ja, ja. Utan något, jag vet inte vad det var. Jag får titta på tech. Ja, det är det. Det är bra. Perfekt. Så det funkar väl bra. Ja. Det kan ha varit en kilka eventuellt ställande. Ja, jag skulle tänka mig att det kan vara. Det såg en kilka vid Gelenschnik, för den gick vi... Ja, precis. Den var på oss när vi hade efter första... Ja, men det stämmer. Anfallet är mot med BK-90 eller vad var. Ja, det är så. Stämmer. Men den upptäckte jag. Den sköt på en sån här träff. Så jag tror bara det är Winst kvar här nu. Gå in ner. Kan alla se om Winst klarar bron? Mm. Jag fick hoppa torsk tyvärr på höger bas. Ja, ah, vad är det som hände? Det skulle räckt, tänkte jag. Det funkar då. Ja då. Får en svacka där efter bro. Ja, du fick soppa torsk, men du tog igen den med maximal ära när du gick i Mac 1,2 på lågan hela vägen in. Jag gillar Elias hur du stoppar 7 viggar till en vägbas. Sen bara ja, jag tänkte vi måste ha lite kul också här nu på slutet. Liksom. Kan inte göra det för enkelt. Nej, verkligen. Jag hade lite ont om bränsle tyvärr. Ja, ja, jag tänkte det ingår i... Ja, jag trodde jag skulle klara svängen runt det, men det gjorde jag alltså inte.
Men alla är nere nu, va? Ja. Ser så ut. Men jag har ju telefonnummer till Ybe, så jag var nog framme då ganska. Ja, det är bra. Stod redan och väntade kanske. Ja. Ja, han visste var jag skulle hamna någonstans. Yes. Då gör vi. Så det här. Och så där. Nu alla. Ja, det är en till. Vinst kvar då bara. Ja, jag har hämtat upp honom. Här går det. Så. Då ska vi se. Vart vi har alla pennor och såna här skiter även penna. Ja, hörni, som sist då, jättestort tack för att ni är med och flyger. Det är skitkul att se liksom när det man har funderat på liksom faktiskt sker också. Jättetack till Lia som ställer upp igen och leder oss rätt. Stor hjälp. Sen hade vi ju lite strul ikväll, men det blev ju när vi fick byta till testservern, så har vi ju ingen licens på Lotte ITC där, så därför i jaktgänget så hade vi strul med radion i början. Aha. Jo, vi ska ha en licens på Lotte ITC. Nej, inte på testservern stick. Nej, den ligger på en annan. Okay. Ja, så Elias fick helt enkelt hoppa in i den tomma jaktkärran som fanns kvar och sticka upp och lägga sig och flyga runt helt enkelt. Vi hade radio. Så därför tog det lite tid för er. Men till slut så tror jag vi löste det hyfsat i alla fall. Då är proximity också på SRS:en. Precis. Det var det vi märkte med. Gick inte att sitta kvar på backen längre. Nej. Men, det blev som det blev. Vad det gäller hur vi lyckades med uppdraget, så ser det ut som att röd 1 slog ut artilleri, röd 5 slog ut artilleri, röd 1 slog ut förläggning och röd 5 slog ut allt utom två fraktfartyg i hamn, och de som är kvar mår inget bra. Så det skulle jag säga är fullständig succé. Nej, inte bra alls. Ni slog ut alla eskortfartygen och ett av fraktfartygen, så det ligger tre kvar ute och guppar fortfarande. Ja, de är rädda, men de lever. Det stod en leopard här uppe. Ja, ja. Det var den som tog mig. Ja, typiskt. Leopard 3. Robot. Ja, precis. Ja, det stämmer nog. Ja. Yeah. Men vi går väl grupp för grupp. Röd 1, hur har det känts för er? Något strul eller allting gått bra? Ja, det har gått bra. Vi bestämde oss tidigt för att göra två drag och komma tillbaka levande. Så vi gjorde vapenval BK90 på två kärror i eller första roten i första anfallet och robot 75 på den andra roten. Så vi gjorde en uppdelning vid B3. Ettan och tvåan följde BK90, bröt höger, fullföljde navigeringen till vägbas samtidigt som andra roten cirklade på B3 och målet var att slå ut det som var kvar. Och sen så skulle de gå till sin vägbas. Sen laddade vi om där och så gick gemensamt med BK90 på målet på M9. Och alla kom hem. Det som gick väldigt bra. Jag vet inte vad ni andra säger. Taktiken höll, tror jag. Det gick bra, det tycker jag. Jag kan säga att jag såg BK90-anfallet på den här förläggningen. Jag minns inte exakt antal, men jag tror det står typ 21 tält där. Och den antalet BK90 som gick över den tältgruppen, de hade en otroligt tråkig dag. Ja, det såg ut så faktiskt. Ja. Jag tror att de hade... Vad sa du, Packa? Vad sa du för något sist? Jag sa att de här som satt i tält och väntade medan det kom och regnade BK90 över, de hade en otroligt tråkig dag. Ja. Yes, röd 5 då, hur har det gått för er? Röd 5, vi första anfallet valde vi också att gå med BK90. Vi tyckte att den rutten som låg där såg lite svår ut. Mm. För man kom precis över bergen när man skulle fälla. Så vi tog ut den rutten lite grann och gjorde ett avsteg där så vi kom bättre in. Och då lyckades vi fälla bra och jag tror vi fick ganska bra träff i målet. Det fick ni. Och sen
Ja, sen bröt vi vänster och sen låg ju den B5-man låg ju precis över Glenschick var det väl? Ja, precis. Och det var där vi varit beskjutna där. Stämmer. Och sen andra varvet valde vi. Ja, jag havererade med min, i min landning också. Det var inte så bra, men jag tog en ny kära i alla fall. Och så andra varvet så gick vi med robot 75 tung i första läget. Och det är ganska tuffa de där fraktfartygen. Det krävdes 2 träff i målen för att de skulle sjunka. Ja. Och första rundan så träffade vi ju lite andra båtar och sköts under bryggan bland annat också. Så att det var inte fullträff hela tiden, men vi gick ett varv till sen. Och Stellan gick med 0-5-er sista varvet och plockade också. Yes. Det var något där, något markmål som jobbade mot oss. Annars så var vi rätt ohotade, kändes det som. Precis, det står någon kilka tror jag i stan där. Och även ute vid flygbasen så. Mm. Men den vägen ni kom in, då är det ganska lugnt, ja. Ja. Yes. Blå grupp. Ja, sorry. Ja, men det gick bra. Vi fällde båda våra robotar i första anfallet. Det tog ner 2 stycken grisha av 3. Ja. Och det där är lite svårt. Nu fick vi vända och gå hem, men vi märkte det i andra anfallet, för då fällde vi en bara och då blev de nedskjutna på vägen in. Ja. Så det krävs nästan man fäller 2. Så, och sen drog vi tillbaka till vägbasen där jag fick punktering och det blev lite snår på banan och så vidare. Vi gick ut en gång till och tog ner, jag tror 1 eller 2 av fraktfartyg. 1 fraktfartyg var det nog och en grisha. Ja. Så alla grisharna försvann och 1 fraktfartyg och tillbaka och landa. Ja, toppen. Mm. Ska vi ta gul, ska vi ta rote för rote kanske då? Gul 1 tyckte för det. Ja, så fort radioproblemen var lösta så ja, allt flöt på. Elias ledde oss jättebra mot alla fiender. Och totalt inom gul så sköt vi nog ner bortåt ett dussin flygplan. Utan några förluster. Ja. Så, ja. Slut. Ja, det var nog första gången jag fått slut på jakt att stoppa in, tror jag. Ja, gul 3, någonting att tillägga? Nej, det var ju ganska enkelt egentligen i och med att man hade sån duktig rote 2. Så det var bara att låta han styra mig mot målet och skjuta. Blög du med då? Men sen vägen hem så var jag tvungen att dra på ett varv för landa och då fick jag soppatorsk och fick ringa till Uber och ta sista biten med taxi, men annars var det bra. Yeah. Men det var väldigt, väldigt bra ledning från Elias, så att det här var ju verkligen mycket trevligt pass tycker jag. Enkelt. Ja, men det är nästan bara sikta åt det håll Elias säger och skjuta av, man behöver inte se någonting. Ja, ens. Det är nästan lite bortskämda, vi får inte hålla på så här, vi måste ju bara hitta på. Yeah. Men det var väldigt, väldigt trevligt pass på sig. Ja. Här kan vi behålla. Däremot så behöver vi reda ut någonting mellan Elias och Snorkel. Vad är det här för kompisar ni pratar om? Ja, precis. Ja, just det. Vi har inga kompisar. Vi har bara kollegor vi andra. Ja, precis. Det måste vi reda ut. Jag frågar för dina kompisar. Ja. Så dyker ju den här liksom lite så här, nästan lite moders- eller fadersinstinkt. Liksom, att den lilla gruppen, det är klart vi ska hitta dina kompisar. Ja. Ja, det var snällt. Ja. Ja, jag ber så hemskt mycket om ursäkt för felaktig terminologi. Jag ska tänka på det nästa gång. Det är skittrevligt. Ja. Ja, gud, kompisar. Klockan 12 avstånd 40. Yes, gul 5 då, 3 grupp. Ja, det är väl lite orsaken till det hela att vi bestämde oss för att flyga i 3 grupp, så vi var tvungna att samlas någonstans innan vi gav oss ut över havet, och sen var det hela tiden frågan om att samverka. Yeah. Men det funkade ju bra, så att det var inga problem att jobba ihop det här gänget på det viset. Och Elias ledde bra. Vi hade mycket strul med SRS:en. Jag fick starta om den en gång för att få någon ordning överhuvudtaget på det hela. Ja.
Vi sköt ner mycket och vi blev nedskjutna en del. Jag vet inte summan av det hela, men det kan man väl titta på TacView. Men jag tyckte vi löste uppgiften. Och sen lärde vi oss också att inte svängas med MIG. Det var dumt. Jag får säga, det klarar ni ganska bra överlag så. Just det gick bättre än väntat. Ett par varv gick det, men inte många varv kan man ju också säga. Så att, ja, precis. Jag tror jag räknar ihop 5 MIG för min del. Ja, ja och det blev något dussin MIG och sen två AVAX som vi fick ner också. Ja, precis. Så att vi har väl fått bra utdelning på kvällen tycker jag. Ni lyckades absolut med uppgiften. Det var bara en gång tror jag som Blå fick jakt på sig. Annars så höll ni jakten borta från attacken. Det var ju toppen. Jag hörde det var någon av er som sa att ni sköt ner en AWACS någon gång, men det var ett fraktflygplan faktiskt. Det var inte briefat, det var inte meningen heller, men det gick in en tregrupp med jaktflygplan som skulle försöka landa på MyCop och stoppa in lite fientligt otyg där. Mm-hmm. Men de satt ni stopp för. Japp. Så det var bra. Bra, är det någon som har någonting så här rent uppdragstekniskt som jag behöver tänka på? Men med robot 74 kan man faktiskt skjuta fram i sådana fall utan problem. Ja, jag tror jag såg en som du gjorde där. Den var ganska grymt faktiskt. Jag tror det small ungefär i höjd med vingen på dig. Jag skrapade av den var på. Ja, eller hur? Okej, men ja. Stort tack som sagt hörni. Jag har en TacView-fil som Packa har laddat upp där nu. Så att, de som vill kan ju hänga kvar och kolla lite TacView. Och de som inte är så grymt på det så kan vi ta kvällen. Ja. Väldigt trevligt. Tack så mycket. Tyckte Siri och Björn då? Eller? Ja, tack.